Hitler. Tomski. Graffiti. Jävlar vad jag ser riktigt ut. Jag ska kolla upp någon. Jag ska bara kolla upp den längst ner. Jag har klarat Domsky. Nej, men de längst ner. De är antingen de som har klarat eller så är de som är längst bort. Så det är ingen som är mer svår. Nej, men alltså, jag bara hoppar igenom en hel jävla park, inget mer. Hörru, man kan ju flippa, kolla nu. Ey, fett nice update, man kan flippa sin korg för att man åker upp och ner. Vad finns det mer för någonting som håller? Bara driver SL. Det, men man kan köra folk. Du ska skjutsa andra. Ja, exakt. Du är en taxi. Du ska skjutsa andra. Ja, de säger sin grej. Alltså, jag vill typ gå in på ljudsoppskratt när jag vill, men jag tänker inte göra det. Varför? För det kanske avbryter skrivningen. Nej, det gör det inte. Det kommer bara bli en stor jävla grej. Men ifall det går det ut från Watch Dogs då, eller? Nej, du får typ upp en intensiv eller någonting. Du ska bli Hitman. Okej, men då kommer inte avsluta streamen. Men jag... Men då vill jag... Är det här Felipe? Vänta, Felipe! Är det här Felipe? Jag ska... Ey, är det skoltrupp? Jag ska inte det här. Felipe, kan du bil? Alright, Sitar, so where you at? Fuck! Jag hatar vad du är. Jävlar vad nice. Nu är jag snygg. Till det blir lite suspens. Det blev lite äckligt, eller? Jag fast travelar bara till hockey. Jag fick ju Queen Queen Alice. Vad är det då? Jaha. Kan man hjälpa mig kanske? Oh my god. La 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 la. Jag skjuter av sniperhelikoptern. Och du räddar mig inte! Filip, ska inte du streama? Nej, inte. Filip, du lovade. Jag ville se dig. Snälla streama. Okej då. Yay. Ja, jag vill att du ska streama. Ja, men jag vill att du ska vara streamgang. Okej. Jag vill inte att jag vill liksom inte titta på en just nu. Jag vill bara säga bara att alla ska streama. Okej. Okej, sorry bitch. Filip, I'm sorry. Oj, hörni, vad fan är det här? Det är en jävla regnbågsgata. Asfalten är gjord av regnbåge. Nej. Nej. Det där. Hörrni, jag går in i fel affär när jag ska gå in i en affären till Deadsec. Jag är dum i huvudet. Oh, nej. Grabbar. Eller va? Vad händer? Nej. Vad fan händer va? Jag kan inte gå in i affären som går till Deadsec. Den är stängd. Okay. What the fuck? Va? What the fuck? Reach the Deadsec head. Bra. Här är det. Pick up.
Vad fan, jag kan inte gå. Vad? Det kommer, vänta. Vi drar ifrån. Ska vi stanna? Nu, va? What the fuck? Såg ni det där stream? What the fuck? Jag kunde inte gå in dörren. Sen bara kunde jag gå in helt plötsligt. What the fuck? Men alltså inte in till Deadseeker. Till den här restaurangen som Deadseeker är i. Jag vet inte. Nej, jag ska gå i kallingar. Jag ska gå i kallingar. Nej, jag ska gå i kallingar. Filip, ska vi åka till man kan få Ubisoft points. Jag finns det restaurang, så... Hörni, grabbar, de har gjort om första missionet nu också. När man är i så här HQ ska prata, då pratar man på ett annat sätt. Man pratar med alla typ samtidigt. Efter blev det bugg. Nej, det är så här riktigt så här, vad heter det? Fan, sån här grej, sån här liten video. Jag tog en öl här inne. Så det är på riktigt. Hörrni, går man in på Orange, man säger your future boyfriend, fuck you and fuck your mother. Jag såg det. Okej. Jag ska också kolla på Citara. Och den där, vad heter den där killen som är mörkhyad, inte Marcus den andra. 5, 2, 2, 3, 2, 1. Nu tar Filip damage. Tack för din hjälp. Filip, det här är en stor pengapåse. Man fick så mycket pengar. Du har den där. Man. Du kanske har någonting med den. Cash. Oj. Jag är mot både polis och gang. Jag blev dödad av en gang. Ska jag hjälpa till? Ja, ska vi här är det eller? Filip, kom, vi drar. Ja, min stora vart du täckte död. Blev du död, eller? Nästan. Akta bomben. Vi tar bilen. Kom, Filip. Vi kommer börja streama sen. Jag har inte hållit på med YouTube på ett tag nu, jag har tagit lite paus. Jag streamar inte på YouTube. Nej, men... Du streamar väl bara på Twitch? Streamar till YouTube också. Hörrni, okej, jag ska gå och get a drink if it's okay. Ja, berbe. Ska jag ta det? Jag ska köra igenom den. Jag ska kolla om det finns någonting på Instagram. Ja, gör det.
Nej, jag måste ni gå med den. Bridge, de ligger på. Den ligger så långt ifrån. Då får vi, den ligger 200 meter. Nu ska, ja. Ja. Vill du göra också lite missions så gör du dina. Instagram är här. Ja, Instagram. Den där ska spara. Eller? Vill du bygga den där polisbilen från när jag? Ja, vänta, jag kanske borde ta upp den där. Den fick jag, va? Jag tar ut uppdrag. Aj. Här gjorde jag också. Men vad ska jag gå kort på då? Ja, det var någon tjej. Aj, jag tror jag klarar den. What's up? What's up? Jag får inte ut någonting på Instagram. Filip! Men jag springer med kalsonger ute i parken nu, ja. Okej. Trevligt. Vad är det då? Ska vi köra några Instagram-uppdrag då? Filip, kan du komma upp? Ska du med eller? Mm-hmm. Jag håller på att installera den. Då kan jag ändå gömma upp och skjuta ner polisen. Du är en jäkla krisman. Vänta, men jag skjuter polisen. Då kan inte se oss, är du själv. Det är något tåg som åker förbi er utanför. Nu pratar jag med en jävla hippo-snubben. Är det klart snart? Snart. Ja, jag är klar. Men vart ska vi, Filip? Ja, titta, nu kommer jag titta in. Ja. Ja, det är nice. Det är nice. Kan jag invita dig till co-op? För jag kan inte göra ner. Ska vi göra någon? Om vi ska göra någon? Det står bara en till två som spelar istället. Ja, jag råkade. Jag ska ge din grupp nu. Nej, men alltså, du invitar bara er, okej? Eller för att så kan du invita mig. Ni måste göra en fyra grupp då. Just så här. Klicka in på mobilen. Har ni in på mobilen, multiplayer, och sen ni eller ett fyra player part, har ni gjort det? Anna, alltså, jag invitar dig så det blir det. Bra. Jag har gjort en glitch att jag inte sitter med data längre. Jag har inte fått. Ja, nu fick jag. I got love. Hitman! Main Brian. Hitman? Han går inte ut och ut med folk. Han är en agent. Agent 47. Hitman! Vänta, jag är inte bort. Hitman! Hitman! Ni hade inte spelat Watchdogs nu ifall det inte var det för mig, så tacka mig. Haha. Jag vet, ni vill se att jag är legend. Nej, jag köpte Watchdogs 12. Vad sa du?
Jag köpte inte Watch Dogs själv. Ja, men vore inte för mig så hade inte ni suttit och spelat Watch Dogs just nu. Varför inte? För jag förslår för Filip att han och jag kanske vill spela Watch Dogs sen. Så lite old school. Ja, så, men... så att... Ska du ringa polisen? Jag har inte ute, men... Filip, ska vi... Vart fan är ni då? Är det potatis? Jag vill verkligen inte komma. Får inte jag komma med? Filip, vi tar en annan bil. Jag tar en bil också. Hoppar in så att vi alla... Hörrni, jag bara snor någon motorcykel och någon snöbröd. Som ni svart på beachen. Filip, kom. Hörrni, jag kommer. Ni behöver inte säga att jag är snö i mina kallingar, jag vet redan. Vad gör du? Help me! Mina kallningar! Kolla, jag är Hitman! Du, Alfred, har du råd med Hitman? Hitman på skolan, så sa han. Tjena, fiktis! Vad är det då? Oj! Du, Alfred, kolla här. Jävlar, Hitman! Det är så efterlyst! Let's go! Det går till att penta. Du vänta! Den här är man tar kort på! Visst är det man kan lägga kort? Jag ska ta en kort. Nej, sluta! Nej, inte längre. Köp den. Men jag skulle ta kort. Sapp! Alltså, exakt när du körde in i mig då tog jag kortet. Hur blev det? Inte fan vet jag jävla koll sa. Vad drog ni? Bara se en bil som backar precis bakom mig. Get robbed bitch. My emergency is a black guy just throwing my phone in the mark. Nej, för att jag vill se på dig. Vänta på mig. Nej, fuck Filip. Nej. Jag vill se båda er. Yeah, my emergency is I'm about to die. Jag ska försöka sätta er i trubbel. Kolla, jag fick kristall. Nej! Sluta! Jag juckar också. Jag kör. Jag tror att det beror på vad man har för kläder. Kolla på mig. Du där så fresh, Filip. Jag ska springa om. Varför? Varför? Jag orkar inte springa. Men Filip, jag kommer precis in. Jag vet. Men Filip, nej men nu kör vi, kom igen. Okej, vad ska vi göra då? Vi åker någonstans. Filip, vart vill du åka? Men just det, Filip! Filip, snälla! Det kommer en ambulans. Fuck. Åh, Filip lämnar någon där. Stopp om vi gör någonting då, Pantless Man. Pantless Man, okej då, Ant-Man. Ja. Pantless Man, det är värre. Nej. Oh, TV! What's up? Alfred, såg du där? Jag vill åka! Jobba! Vi kan åka bak, hoppas jag. Jag kommer nu för oss, nu kör åker vi. Enter! Hey, what's up? How you doing, boy? Jag bara ställer mig framför den och bara börjar twerka. Vänta, kolla, det är någon som sitter i dingle där och gömmer sig. Vad är det gömmer sig? Men han satt där inne, det såg så konstigt ut. Men okej, vi tar den andra. Okej, det ligger inte, det står bilar i vägen. Fuck the shit I'm out. Jag fixar det.
Det där är en gamla tacos på Kini. Ja, det är tacos. Men vänta, ska vi åka med Jurassic Park bil? Sapp Rumble. Ja! Det är kul. Jag spånar in ett år. Vänta. Men jag vill köra. Jurassic Park. Hör du mig tuta? Nej. Vad fan? Kan inte du bara hoppa in? Det är inte kul. Men, annars kan du stå på min bord. Ja, men syns. Det var inte jag. Ska vi dricka lite? I don't know, cause I don't fuck with you. Jag har redan fått 2 headshots faktiskt. Det ska bara skjuta som ditt fönster. Alltså du vet att jag är efterlyst va? Ja, jag också. Hörrni, det är bara han med kalsongerna. Du är nästan på strömmen av mig. Här är den. Vapen. Just det. Eller vad säger jag? Det var en Åh oh, nej. Taskigt. Du kan väl också ta den. Vad är research point? Det är inte mitt namn. Va? Det är inte mitt namn. Nej, det vet jag. Det går inga byxor så jag ser. Förresten. Taco bil. Tacos. Jag vill ha tacos. Jag vill ha en tacos. Oh my god. Stanna. Stanna. Och sen så tar vi. Bye bye. Ska du med eller? Nej. Tog du med Jurassic World bil? Nej. Jag tog en trimmad Jurassic World bil. För att se nu, frös det för mig här. Some ships go down there. Fuck you, det krockar nästan min bil, min Porsche. Bye sucker. Alfred, vänta. Vill inte attacka oss? Nej. Okej, då tar jag den nästan snabbaste bilen i spelet, ja. Åh, det är nästan en trickshot. Jag tar den till bilen och typ hamnar i flaket. Vi försöker komma ikapp mig med den skitsnabba bilen som du hade tydligen. Ja. Fast jag brukar kunna krascha med den idag. Fast nu börjar jag krascha lite. Det kommer man faktiskt förstå. Åh, fuck, du på väg. Du har ju boost också, så att... Tänk på det. Ja, men jag ska använda utan boost. Okej, nice. För den här är så snabb, så jag kommer säkert komma ikapp dig. Tror du verkligen det? Var inte så säker. Jag kan se det på mappen nu. Och du drog iväg ganska mycket före mig. Jag har också snabb bil, den är jävligt snabb faktiskt. Vi har den näst snabbaste spelet. Ja, den här jävla Porschen är jävligt snabb. Jävla, det är gang här. Fuck, det är ett gang som håller på att skjuta på mig.
Jag måste dra. Jag är jagad nu av gang. Det är tydligen boxarkungarna. Okej, okay, du är efter mig. Nu ska jag ta en ny bil här för min är typ sönder. Jag bara chillar. Vad sa du? Min är typ också sönder. Nu är jag snart framme med dig. Kan du fet glömma? Jag ser att någonting har gått sönder. Det är inte jag. Det är varje en Odolfsson. Det är räven i röd luvan. Räven är inte var. Jo. I'm sorry. Men jag måste få upp min bil härifrån. Hallå. Help me. Fuck you. Okej, den ska ta sig upp först vinner. Okej. Du är lite för strong då. Ja, han är då. Nej! Yes! Vi, nej, man kommer inte upp där. Nej! Du behöver ta omväg. Omväg? Ja, jag står uppe! Fuck you. Nej! Jag kunde inte klättra. Jag vet inte om det är till för att man ska springa runt på de här, men ändå. Okej, jag är snart uppe. Nej, fan. Du tog den lättaste vägen. Ja, jag är uppe. Jag gjorde en frontflip ner i vattnet. Jag är uppe nu, ja. Du, men du, kom och hoppa på min cross. Vi ska ge spännande resa in i tunneln. Se vad som finns. Okej. Okay. Eller vill du inte åka på min snabba bil? Nej, jag vill hellre åka cross i en jävla övergiven tunnel. Små kommer inte klara. Vänta, jag spånar inte mot oss igen. Nej, men hoppa på bara. Cross är bäst på såna här grejer. Okej. Okej, jag har det. Men jag tar en motorcykel. Jävlar, okej, det var inte så nice. Alfred, väntar du? Nej, jag drar. Jag tror att jag kan ha råd med sig. Jävlar, jag kanske råkar köra lite folk på stranden. Var det en strand där bakom? Ja, det var det. Jävlar, vilket hopp! Oh, jävlar! Nu brinner den. Va? Nej. Åh, oh, jag inte hört kör det. Vadå, måste du stänga av? Åh, oh, ja. Hej då streamen, hej då för att säga hej då gamet.